Jag måste typ betala, så det är ibland som att kolla på en ungdag. Vadå? Alltså man måste betala på Solisport för att kolla på livestreamen. Jo, men det är ju fokus som man har betalat. Så det är därför jag måste få igång det. Thank you.
Filippa här.
Kamp om bollen, men det är Botkyrka kvar. In kommer nummer 13 i Botkyrka. Natasha Mattiese. Thank you.
Borg nummer 12. Emilia. Yeah.
Thank you.
chanser kvar. Vilken första halvlek var det? Det är 10 spelare på plan. Och det är någon som antar Botkyrka som får komma. Sönder den som kom på löper. Blocka sönder så här plankblocka nästa. Han borde egentligen bara köpa en så här 360-kamera, eller 180, sätt där, så alla som kollar kan bara hålla sin telefon så här, kolla så. Det hade ju varit fett coolt ju. Ja, hon som blev sönderbockad först. Thank you.
tavlan på Yeah.
Han är extra. Är vi bara 12 i laget? Nej. Vi saknar Linus och... Ja, bra, du glömde. Vad sa du? Vänta, vad sa du? Linus, Oskar och... Ja, just det, han är ju skadad. Thank you.
Jag har stått där i en timme och filmat. Vet, men jag orkar inte. Det är bara att vrida kameran och skruva på en. Så svårt är det inte. Jo, det är det. Jag visste inte alls hur man gjorde innan heller. Nej, jag får inte. Och där. Två sekunder kvar. Jaha.
sista perioden. Ja, men nu måste jag börja filma igen så. Ja. Det är basket, så vad som kan hända. Kan hända. All right. Ja. Yes. Hejdå. Jag har två nummer för Niklas. En som heter Niklas coach och en som heter Niklas. Fast det är samma nummer. Men ja. Och så det stod såhär Niklas eller Niklas coach ringer. Det är inte bara Niklas coach. Vad sa du? Ja, jag ska ta bort den andra. Så att, men det är samma nummer som ska ringa upp. Jag har Niklas i min klass, så det kan ju vara bra att veta. Niklas Klatsch. Jag har lite sett som på kyrkan. Jag ser jag är lite akvart som fick kaula. Nu körde du inte med fyrhjulet. Nu ligger de under med 20 nu. Thank you.
Thank you.
Och häng på publiken för att du kommer att gå utnämnd till matchens lirare i respektive lag. Domarna som har fått det här gjort en fantastisk match också. Sekretariatet är lite halvstönigt, men det är ju inte det. Det fanns ju några som gjorde ett exakt okej. Så det tänker jag här nu då. Vi samlas upp, ställer upp många här och fortrycker där. Nummer 17, Lin Judin.